Ja, men tjena, här kommer nu då testet på den här nya videobloggfunktionen. Och detta äger rum på fantastiska anläggningen Tennisklubben här på Lidingö. Om ni har läst tidningen så var det här även hälsenan gick av. Och hälsenan ser nu ut ja, så här. Och allt det här ägde rum på bana 5. Det är där borta. Inte den första ner där, inte den andra, utan den tredje där borta. Vi säger så här, när jag väl kommer tillbaks och provar tennis om 6 månader igen eventuellt, så kommer jag inte spela på bana 5. Den är från och med nu helt bannlyst. Det här var första testet. Klockan är... ja. 2010. Hej.